Okej, okay. 1363 så är jordens atmosfär upp till höjden 10 km av temperaturen i grader Celsius linjärt med höjden x km ovanför havsnivån. I tabellen redovisas med dat med data från en meteorologisk väderballong. Så, så Alla värden finns här. Vad vi ska göra Ställ upp en funktion y är lika med kx plus m och sen vi skulle svara på vilken höjd är temperaturen 7,5 eh, grader Celsius. Jag tänkte att jag har skrivit här redan eh, vad heter den då? formen för k-värde. Det är därför vi behöver k-värde. Ja. Vi behöver k-värde, vi behöver också m-värde. Eh, jag tänkte att jag skulle använda min miniräknare så ni ser vad jag gör. Så jag väljer den och den för x och den och den. Och det min, jag börjar med den här. Som vi har bevisat innan, det spelar ingen roll var man börjar. Så om jag tar den här nu då. Parentes gör jag. 10,2 minus 1,1 dividerat med som ni ser där eh, 1,2 minus 2,6 den avtar som vi så, så is, Vi skulle komma få negativ komma, eh, negativ 6,5 så skriver jag här nu direkt. Alltså 6,5 men det är negativ. Oh, förlåt mig, nej, jag skriver där. Okej. Okay. Och sen vi skulle räkna m och m-värde. Vi, vi, kan, vi kan prova vilket som. Kanske vi kan prova med den och den som x och y-värde. Så i är 1,1. Ska bara ta bort den ifrån där. Så i är Eh, är lika med, säger man. Kanske jag kan skriva här. Här. Är elva med ett komma ett är lika med k är sex komma fem plus är gånger två komma sex plus en så har vi eh, om jag multiplicerar med min miniräknare så ser ni att jag har... Det var fel det där som jag har gjort. Tabo, delete, delete. Negativ 6,5 gånger 2,6 är lika med negativ 16,9. Så jag skriver jag här. Negativ 16,9 plus 1 är lika med 1, en. och sen vi har plus 16,9 plus 16,9 så får vi n-värdena då. N-värde är lika med 17, 18 18 plus 1,1 Nej. 16,9 plus 1,1. Så det blir 18. Så. Okej, okay. så har vi den här funktionen som vi har. y är lika med negativ 6,5 x plus 18. det skulle vi räkna på b nu då. Jag ska bara ändra det där. Så på b. Vi skulle räkna. Eh, när, på vilken höjd är temperaturen 7,5 grader Celsius? Det är i Så vi har 7,5. Är lika med 6,5. negativ 6,5. x plus 18. Så har vi negativ 18 där, det vill jag inte ha. Det här är ekationslösning då. Så har vi negativ 6,5x och då har vi negativ 18 plus 7,5 I min mean miniräknare då. Så får jag fem... Okej, okay. negativ 18 plus 7,5 så får jag negativ 10,5. Negativ 10,5 och då vill jag inte ha negativ 6,5 där så dividerar jag båda med negativ 6,5 så får jag höjden blir det dividerat med 6,5 1,6 ungefär 1,6 kilometer pratar vi om här så jag skriver kilometer här